Och välkomna åter till På spåret. Vi är glada att vår ordinarie programledare Loke är tillbaka. Vi behöver ju någon som drar tågordningen i tävlingen. Haha, tack för de orden. Vi är nu framme i semifinalen av På spåret. Och vi hälsar våra vänner från Norge välkomna! I första klass har vi Rita och Glenn! Nej, vi måste inte. Nej. Det blev fel. Det blev fel. Ja. Grejt. Då sitter alla på sina platser. Ja, vi är klara. Då har vi alltså i första klass Rita och Glenn. Hej. Och i andra klass sitter ju Kaja och Terje. Ja. Rita, då undrar vi ju, hur känns det att tävla i svenska På spåret? Det känns grejt, men jag är mer vant vid den norske konkurrensen. Ut på tur, ja. Eller in i bur, som vi säger. Men det känns likväl grejt, ja. Ska vi göra så att vi åker iväg på den första resan? Jag frågar alltså, vart är vi på väg? För 10 poäng, vi reser från mitten av Tjeckoslovakien och ämnar oss till den danska snapsen. Jag tror att vi åker ifrån Prag och vi är på väg till Ålborg, det tror jag. Ja. För 6 poäng, vårt resmål är känt för sina bröllop. Så är det kirke vi reser till? Kirke? Vad är det kirke i Norge? Jag vet inte. För 4 poäng, vår stad ligger vid Drammenselva. Ja, Drammenselva. Ja, första klass. Kan det vara Hoxsund? Ja, tack så mycket. Vi reser vidare. För 2 poäng, en sevärdhet vid målet är Ypsilonbroar. Nej. Nej, ja. Det må vara Drammen. Ja, nu är det ju så att i svenska På spåret så får man bara dra en gång. Ja, men inte på norsk. Nej, det är möjligt, men ska vi göra så att vi går in till andra klass och kollar om ni har någon aning om vart vi är på väg? Alltså, vi skönner att det är Drammen. Ja. Men en vill ju vara flink. Ja. Så vi säger pass. Vi må passa. Passa. Ja, Drammen är rätt svar. Nej. Vi åkte från Oslo, som man kan läsa mitt i Tjeck Oslo bakigen. Ja. Och på danska heter snaps Dram, så redan där fanns resmålet snabbt. Ja. Drammen är också känd för sina bröllopsarrangemang. Ja. Och dess största sevärdhet är Ypsilonbro. Jajamän. 2 poäng till första klass. Ja. Vi må skynda oss till bröllopet nu. Ja, vi må ut på tur. Ja, vi må ut på tur. Ja. Vi må ut på tur. Ja.